Hej och välkommen till Studio 12-intervjun. Fredrik Eklund har under de senaste 10 åren gjort fastighetsaffärer för över 3,5 miljarder dollar. Och det har framförallt skett på en av de mest konkurrensutsatta fastighetsmarknaderna i världen, nämligen New York. Den här fantastiska bedriften har gjort honom till en av de allra mäktigaste fastighetsmäklarna på Manhattan. Han är nu på besök i Sverige för att presentera sin bok Sälj. Konsten att sälja vad som helst till vem som helst. Fredrik Eklund, varmt välkommen. Tack, kul att vara här. Tack så mycket. Jag tänkte att vi börjar prata lite grann om det som kanske satte på kartan, nämligen fastighetsbranschen. Och i november var jag och besökte Tony Haber, en fastighetsmäklare som precis som Fredrik är knuten till New Yorks största mäklarfirma, Douglas Elliman. Så här sa hon om fastighetsmarknaden i New York. Inventory is the lowest it's been in, you know, a decade or so. And interest rates are low. Foreigners are coming in more so than I've ever seen in my 30 years. So it's like a perfect storm. Well, New York is New York. There's nothing in the world like it. If you compare it to any other city in the world, there is nothing like New York City. It doesn't go down as far as other parts in the world. And when we come back with a vengeance. Ja, Fredrik. Det här var i november alltså. Det här var i november. Det känns som det har... Det ändras lite. Vad är skillnaden? Jag vill inte förstöra för vackra Tony som jag dessutom känner. Men nej, alltså, utbudet är inte det lägsta längre. Det har dramatiskt ökat och kommer framförallt fördubblas varje månad nu framöver. Någonstans mellan 8 och 30 000 nya lägenheter kommer komma till Manhattan i år. Man vet inte riktigt, för man vet inte vad som kommer byggas. Men så många permits, tillståndare. Dessutom så har, som hon nämnde, de utländska köparna har ju helt försvunnit de senaste, skulle jag säga, 60 dagarna. På grund av att dollarn är så stark. Så marknaden just nu, och då menar jag i mars här, slutet av mars, är ganska ojämn. Det har varit väldigt många första sidors artiklar i New York om historien, om de två marknaderna. Så du har lyxmarknaden som fortfarande finns där. Och man läser de här stora jätterekorden. Och sen så har du vad jag börjar nu tillbaka igen rikta in mig på. Alltså 1 till 4 miljoner dollar. Som är vad vi inte... Det är inte lyxmarknaden. Men allt i mitten då, mellan kanske 4 och 20 miljoner, står helt stilla. Och köparna står och väntar lite sådär. För det är det som står. Jag var i New York förra veckan och det är stora skillnader. Så jag kommer tillbaka till skillnaden om Sverige. Men det byggs ju väldigt mycket, vilket borde indikera att utbudet ökar, som du säger. Det byggs för mycket. Och det trodde jag aldrig att jag skulle säga. Jag har ju bott där nu i 13 år och alltid jobbat med nyproduktion. Men nu byggs det för mycket, ja. Och det kan sätta press på priserna då, just på den marknaden? Det har redan börjat göra. Folk kommer tillbaka 5-6 gånger. Det finns inget liksom... Den här stressen när man kan signa avtal direkt, som det har varit väldigt länge, den är borta. Du, jag tänkte vi hoppar över på marknaden här borta. Du har ju öppnat upp sedan en tid tillbaka kontor i Skandinavien. Femårsjubileum i år. Det är femårsjubileum. Ja, tiden går fort. Vad skulle du säga är den största skillnaden mellan fastighetsmarknaden i Stockholm och den som du är van vid i New York? Nej, men det finns så mycket skillnader. Det finns också mycket likheter, men... Alltså det beror på från vilken vinkel så att säga, du ställer frågan som köpare, om du ska köpa i Stockholm, om du ska köpa i New York eller att starta företag. Jag är ju inte mäklare i Sverige, utan jag är inte operativ på det sättet, utan jag äger det och expanderar det och driver det. Jag tänkte att vi börjar om fastighetsbranschen, så kan vi komma tillbaka till hur det är att göra affärer. Ja, alltså, det finns ju massa skillnader. Så i USA, som i de flesta länderna i världen, så jobbar vi som mäklare med både köpare och säljare. Det är en skillnad, så jobbar man ju inte i Sverige. Då jobbar man endast med säljare, och när man köper man utan mäklare. Alltså nyproduktionen i New York, precis som många av världens huvudstäder, är ju väldigt maffig och dyr. Här i Sverige, enligt historien, har den ju varit kanske ganska billig och sålts ut ganska snabbt. Lite så här Charlie Chaplin-fabrik-aktigt. Och det håller ju på att förändras nu i Sverige, och bland annat genom mitt företag, att vi försöker skapa en väldigt fantastisk och också dyr produkt och sätta rekord. Till exempel det här projektet Ture 8 som vi gjorde på Stureplan. Där vi satte då 250 000 per kvadrat. Jag tänkte på det. Vi har haft en kraftig prisuppgång i Sverige under de senaste åren. Bara de senaste
året så är det upp ungefär 10-11% om man tittar på Stockholm. Och det finns ju allt mer som börjar prata om den här bostadsbubblan. Ja, håller du med? Problemet med Stockholm det är ju att det kan inte byggas på samma sätt som det kan byggas i New York. Är det på grund av byråkratin eller på grund av alla möjliga faktorer? Du har ju inte höjderna på byggnaderna och därmed inte volymen. Och det gör ju tillsammans med att vi har så stor inflyttning till Stockholm. Att det, jag vet inte, jag tror att vi kommer att se en ännu större prisökning på sikt så du i tror Stockholm. Du tror inte en bubbla och det beror på att det är dåligt utbud och en stor inflyttning? Det byggs alldeles för lite, ja. Mm. Och hur mycket mer ska priserna gå då, först det blir en bubbla? Nej, det vet jag inte, men jag tror att det sa jag jag tror att det var Svenska Dagbladet eller var det Dagens Industri för 3-4 år sedan, jag fick massa skit för det. Jag tror att priserna kommer dras ut ännu mer i Sverige. Att du kommer se liksom lyxmarknaden, alltså om vi säger 250 000 då är det historiska rekordet i Sverige. Jag tror att du kommer se 300-350 000 per kvadrat på vissa objekt. Och sen precis som i New York då, sen så finns en annan marknad där 95% av befolkningen handlar, men just de här lyxobjekten, där kommer gå upp, för det finns ju väldigt mycket förmögna människor i Sverige. Och när du skapar då en fantastisk produkt så kommer köparna komma. Mm. Om man då tittar, du skriver i boken att första objektet du sålde var i West Chelsea. Du såg att marknaden blev poppis. Jag är så glad att du faktiskt har läst boken här. Det är ju väldigt smickrande. Du berättar om hur du såg att marknaden där i det området började öka intresse. Ja. Och du medvetet satte ner ett högt pris och lyckades sälja. Jag vill komma till, finns det områden i Stockholm eller i Sverige för den delen just nu som du ser där finns en undervärderad marknad? Nu har jag bott i New York i 13 år. Jag brukar alltid akta mig för de typen av frågor när det gäller Stockholm och Sverige. För att jag är inte mäklare här. Och jag har väldigt lite kundkontakt. Jag är inte ute och springer och tittar på objekt. Så att jag tror att mina toppmäklare här i Sverige får svara på den frågan. I New York så kan jag ju varenda gatsten väldigt väl och exakt vilka områden som du som svensk köpare ska köpa i då för att dubbla dina pengar. Men sen ska jag väl notera då, just min första affär, det var inte så medvetet, det beskriver jag i boken. Jag visste ju faktiskt inte alls vad jag höll på med. Och jag drar den där parallellen med Ankan, den här affischen som jag hade på mammas och pappas rum när jag var liten. Alltså Ankan som då är liksom cool över ytan och så ser man då fötterna under som paddlar helt hysteriskt och liksom svettas. Och så var jag väldigt mycket i början i min karriär i New York, i och med att jag hade ingen erfarenhet av stan eller språket eller gatorna, eller framförallt inte som mäklare. Jag hade inga kunder, inga kontakter, inget nätverk, ingenting. Var bor du själv någonstans i New York? Nu bor vi i Tribeca. Jag är mellan tre lägenheter kan man säga. Jag har köpt några nya. Okej. Okay. Jag tänkte på en annan sak. Vi pratade tidigare om skillnader mellan svenska och amerikanska fastighetsbranschen. Du ser i boken att du tar ungefär 6% i kommission. Det är inte på den amerikanska ungefär, marknaden. Jag tar 6%. Exakt, det är alltid så. Det är fast då. Jag skulle gärna vilja gå till 7%, men det har ju varit visat sig svårt. Och i Sverige är ju den siffran betydligt lägre. Ja, tyvärr är det ju ganska låga arvoden. Alltså, man jämför med andra länder så är Sverige en av de lägsta länderna i hela världen. Ja. Tror du den prislappen kommer öka? Är det för lågt i Sverige? Ja, men den har ju ökat. Vi tar ju högst arvode, dyrast. Vi tar ju 3% oftast. Ibland kan vi gå ner lite. Men många av våra konkurrenter är nere på 0,8, 1,1. Det tar ju inte vi. Mm. Vi inledde med att säga att du har gjort affärer för ungefär 3,5 miljarder dollar sedan 10 år tillbaka. Vad är du uppe i nu? Jag vet faktiskt inte. Det jag vet är att förra året, 2014, satte vi, mitt team då, jag och John som är min businesspartner, alla de historiska rekorden i New York någonsin. 1,1 miljard dollar sålde vi för. Det är ju väldigt mycket publicitet kring det där i USA. Det känns ju kul. Och hur mycket, vad är målet i år då? Har ni satt upp något sånt? I år har vi redan sålt mindre än vad vi gjorde då per månad. Per månad sålde vi ungefär 100 miljoner dollar. Och det har vi inte lyckats med nu, januari, februari, mars. Och jag brukar skriva det i boken, man är inte coolare eller bättre än sin senaste deal som mäklare. Varför har det inte kommit upp? Är det beror på det marknaden. Vi har pratat om tidigare? Marknaden. Men sen så är vi på väg att lansera också några väldigt stora byggnader. Och då kan jag ske kommer upp i siffrorna igen. Ja. Vi går in lite grann på boken tänkte jag. Och huvudtemat här är givetvis hur man blir en bättre säljare samtidigt som du berättar en massa roliga anekdoter under vägen dit. Mm.
Om du snabbt skulle säga, vad är de fem bästa tipsen för någon som blir en säljare? Alltså det viktigaste tipset, och det handlar ju första delen av boken som bekant väldigt mycket om, det är väl att hitta sin egen röst eller sig själv i allt det här. Alltså att sälja, oavsett vad du säljer, så säljer du ju till andra människor. Och när, framförallt när du säljer någonting som är väldigt dyrt, så handlar det om ett förtroende. Och där gjorde jag ju misstaget i början av min karriär, att jag inte var mig själv, eller snarare att jag inte vågade vara den jag verkligen är. Alltså den galna, färgstarka svensken som highkickar och liksom är precis så excentrisk som är. Utan jag satt då fastlåst på kontoret och försökte kopiera kanske andra toppmäklare. Typ tittade på Tony som var toppmäklare när jag kom till New York. Varför är Tony så duktig? Istället för att verkligen, vem är Fredrik? Och när du hittar din unika röst, och det där har ju kanske också reality, alltså TV har lärt mig det också på ett sätt. För att de där kamerorna kompromissar ju inte. Och jag har ju, jag har gift mig på TV, fan gör det, och liksom gråtit på TV och varit totalt mig själv. Och ju mer jag själv, mig själv jag är, desto mer omtyckt blir jag också, mer framgångsrik. Så det tror jag, att just hitta den där. Sen min humor är ju kanske trick nummer två, eller trick, att få kunder att skratta. Speciellt när jag jobbar med kändisarna, de stora kändisarna. Så funkar det väldigt bra. För alla är så jäkla nervösa kring kändisar. Att då våga bjuda på sig själv och ha humor. Jag ger massa tricks till hur du ska presentera dig själv. Jag ger också massa tips på hur min dag ser ut. För det har jag fått väldigt mycket frågor kring. Hur kan du hinna med allting? Hur kan du driva flera kontor då i Skandinavien, ha TV-showen och då vara etta i New York? Och då förhoppningsvis försöka ha något privatliv. Och bryta ner då mina tricks med sömn och mat och träning och jobb. Var det fem? Kanske var sex? Jag tror jag är en kvar, va? Okej, en kvar. Nej, vi kan gå med. Vet du vad? Jag tänkte på det här med sömn som du säger. Det var ett roligt avsnitt i boken. Jag läste sov det. Sov tillräckligt? Nej, jag kom till det kapitlet ungefär vid midnatt. Och då såg jag liksom att jag kommer aldrig bli någon bra sömn. Men jag tror jag skriver det. Gå och lägg det nu också i boken. Ja, precis. Så jag tänkte på en annan sak när jag läste den här boken. Är det lättare för en amerikansk läsare att ta till sig den här informationen än kanske bli lite mer subtila svenska läsare? Förstår du vad jag menar? Ja, men jag tror att det är kanske lätt att ta sig till en den här boken, absolut, om man är amerikan. Men däremot kan man säga då att svensken behöver det mer, kanske. Nu är jag både svensk och amerikan, och jag har bott i USA så pass länge att jag skrev boken på engelska för den amerikanska marknaden. Alltså att vara här och lansera boken i Sverige känns jättekul, men det är någon slags bonus till den amerikanska lanseringen som sker om 2 veckor. Så att jag vet inte, jag tror att svenskar, framförallt i början av ett möte, alltså första 30 sekunderna, alltså vad jag kallar för elevator pitch, alltså hisspitchen, då du ska pitcha dig själv eller vad du ska sälja mellan 3 våningar i en skyskrapa. Du går in och så ska du ut och så träffar du chefen eller vem du nu ska pitcha. Du vet, första 30 sekunderna på en date till exempel. De är ju väldigt annorlunda i USA och Sverige, och där kan man säkert lära av varandra. Tänk på ett annat roligt avsnitt. Det är, du skriver i boken att de gamla unkna säljrecepten funkar inte på 2000-talet. Mm. Vad menar du med det? Nej, hela världen har ju förändrats. Det är jätteintressant. Inget ont mot Tony återigen, men när jag kom till New York 12-13 år sedan och blev då mäklare. Alltså den säljvärlden såg helt annorlunda ut. Inte bara mäklarna själva. De här äldre herrarna och damerna i scarves och de var väldigt svåra att få tag på. Ingenting var realtid. Det här var långt innan Facebook, och Twitter och Instagram. Allting i hela min industri och de flesta säljindustrierna, hur du behandlar och kommunicerar människor, har helt förändrats. Därmed har inte skrivits någon säljbok som integrerar alla de nya aspekterna av säljandet idag. Ett annat bra citat är att du säger att tyck gärna att jag är en tråkmåns, men kalla mig mångmiljonär. Är det viktigt att vara rik? Är det ett viktigt tecken framgång? Nej, men det där tror jag att du missförstår. Jag vet, det handlar det är inte om pengarna att som är intressant, det är väl framgången. Alltså, att jag känner mig fram. Det är väl det som är härligt. Och det är väl det som är vad jag kallar för the sell, då, alltså säljandet. Jag har ju aldrig drivits av pengar på det sättet, utan jag drivs väl som jag beskriver i boken. Mm. Och det där är viktigt, att hitta sina drivkrafter. För att bli väldigt, väldigt framgångsrik så måste du veta vad som driver dig. Det är som att du måste ha bensinen i bilen innan du trycker på gaspedalen. Och jag har alltid drivits av att vinna tävlingar. Jag är väldigt tävlingsinriktad och vara bäst. Liksom. Du skriver också i boken att du skriver faktiskt om musikalen Rent i boken. Mm.
Och där, hur man mäter ett år av ett liv, eller 525 600 sekunder exakt. Varför skriver de det? Varför är det så viktigt? Nej, men jag har alltid sett livet som massa små ögonblick. Eller du kan ju säga det som minuter då. Och att jag försöker maximera... Alltså inte ha någon dödtid kan man säga. Och det där är ju en del förhoppningsvis av framgången. Att jag är väldigt på eller av. Och sen så pratar jag mycket om det, hur jag delar upp då av tiden och på tiden. Och vad jag menar med på det är att jag jobbar. När jag jobbar så jobbar jag väldigt hårt och väldigt fokuserad. Och försöker få in så mycket som möjligt på ett organiserat sätt. Och när jag är av, och det kan du se, jag vet inte om du följer mig på Instagram. Jag har precis börjat på Instagram, så okay, du får lära mig dåligt. Det sen. Jag reser ju väldigt mycket. Solbränd Maldiverna förra veckan. Och att jag verkligen tar mig tid att vara av. Och utan att vara av skulle jag inte kunna vara på. Och just det där... on-off. Den relationen. För jag tror också att karriären är så lång. Alltså det här racet då. Springer i ekorrhjulet är så väldigt långt. Om du tar hand om dig själv också. Så kommer du inte... Alltså kommer du falla. Och det finns massa exempel på i New York på jättestora mäklare. Som man liksom, du pratade om det i början här i intervjun. De här mäktiga mäklarna. Som bara försvunnit. Helt plötsligt. Och liksom inte är relevant längre. Och inte har någon business längre. Du pratar mycket om det är viktigt för hälsan, men det yttre är ju en ganska stor del av boken. Du nämner solbrännan, sociala medier, viktigt. Men jag menar inte som... det är en viktig del av säljkonceptet, att det yttre. Stämmer det? Då håller du inte med. Nej, jag tycker exakt tvärtom. Alltså, om man pratar om sociala medier, hela min teori med sociala medier och varför jag... säljer mycket och använder det 25% av min business. Det är för att jag är helt mig själv. Det handlar inte om yttre och glassiga liksom, resmål eller solbränder. Utan det är snarare att integrera alla delar i min personlighet. Alltså, jag är väldigt öppen på sociala medier. Jag får ganska mycket skratt och får hån. Att jag är för öppen. Att jag skriver långa texter och liksom är ganska blödig. Alltså, vem gör det? Sitter på Instagram och skriver liksom hur de verkligen känner. Mm. Men det är min teori. Alltså dels känns det härligt att göra det för det är vem jag är. Men det är också för att få följare, för att bygga en massa av följare som känner att de känner dig så måste du öppna upp. Och du kan inte ha de här maskerna, massa filter och försöka. Liksom. Så jag tycker inte det handlar så mycket om yta. Det handlar mer om att ta bjuda på dig själv. Och du säger också att tittar man på affärsverksamheter runt om idag så är sociala medier nödvändigt att vara del av. Ja, och företag har ju totalt misslyckats med det här. Jag skrev precis en artikel till Fortune, heter den där. Det här stora magasinet i USA. Och jag pratade om United, som är ett flygbolag som jag flyger väldigt mycket med. Jag flög hit, därför är jag lite jetlaggad och trött. Men de har då 61 000 följare på Instagram och de har 85 000 anställda. Så inte ens deras egna anställda följer dem. Och jag har 280 000 nu. En person. Och varför vill ingen följa ett företag på Instagram? Och varför har inget företag eller väldigt få företag fattat hur man måste göra? Jo, du måste bygga det på en människa. Alltså, du kan inte lägga upp bilder på ett flygplan och tro att det är någon som vill se det. Däremot skulle du ta bilder på riktiga människor som kramas och gråter på flygplatser för att man har rest från New York till München och äntligen setts. Och så skriver man vad det här betyder och att de råkade flyga United. Då hade det varit ett otroligt intressant Instagramkonto. Men alla företag i stort sett gör det felet. Och det beskriver jag i boken också, att 2005-2006 när Facebook började bli stort så ville de tvinga oss mäklare att dela upp våra sociala mediekonto, ha ett professionellt då, där man hade slips som jag har nu. Och du vägrade? Ja, och så ett där man då är sig själv. Och då säger jag så här, men jag är ju mig själv för att jag har mitt jobb. Jag har mitt jobb och kommer bli nummer ett i New York för att jag är mig själv. Och du kan inte hålla på och splitta de två. Jag hade ju rätt. Ja, de gick med på det också. Mm. Du pratar mycket om mål och visioner och tittar man på din karriär idag, du är en otroligt framgångsrik fastighetsmäklare. Du har öppnat upp i kontor i Skandinavien, vilket var ett mål. Mm. Du är en stor tv-stjärna och du är också en bästsäljande författare, vilket också var ett mål. Mm. Vad är nästa mål? Ja, boken är ju bara början nu. Alltså, jag lanserar den här och sen, som sagt, i USA är det väldigt mycket... Jag är lite nervös faktiskt, ska jag erkänna till dig. Det är mycket... Det är en helt annan nivå nu att sitta och göra PR för en bok. Och jag har liksom de absolut, absolut största tv-sofforna när jag kommer hem i USA. Det är jätteläskigt. Mm. Alltså du vet så här, 8 miljoner tittare live.
Och så ska jag sitta där och sälja min bok. Men det kommer gå bra. Härnäst, vi ska ha en dotter. Gratulerar. Tack. Jag har väntat på det halva mitt liv, eller på så här. Och det känns fantastiskt. Hur känns det att människor följer det på ert tv-program? För de har ju sett den diskussionen mellan dig och din man på Million Dollar Listing. Ja, hur känns det liksom att vara så exponerad när det gäller mer den personen? Nej, det där tror jag bara folk som har spelat in reality tv förstår. Det är jäkligt komplicerat på så många olika nivåer. Så när jag skrev under att göra tv-showen, det här var ju då 5 år sedan, så hade jag satt upp såna regler att jag inte skulle prata om såna saker. Alltså det finns vissa saker man inte bjuder på i tv. Alltså gifta sig, gråta, skrika. Alltså barnen är väl liksom, de får inte röras. Och då alla de där reglerna bröts ju efter 2 veckor. För det är så när man har kamerorna i ansiktet i fejan under 5 års tid, så är det svårt att hålla. Sluta ju tänka till slut. Och det är därför också blir bra tv, för att återigen, du är dig själv. Och inte försöka sätta upp sådana här vad jag får och inte får göra. Men det är bara att konstatera, mitt liv är ju ganska knäppt. Och sen så får man ju skratta åt det. Ja. Du skriver också om vikten av att ha ett personligt varumärke. Mm. Och i ditt fall så är det din Highkick. Mm. Eller ett av många varumärken, får man säga. Du berättar bland annat att först när du träffade Leonardo DiCaprio så började du hela den mötet med Göran Highkick och skrek lite grann. Och sen började ni liksom... Ja, just det. Precis. Jag sprang ut på Fifth Avenue och skrek så jag älskar New York! Du kan ju inte visa tittarna hur man gör en sån här Highkick. Man ska hitta sin egen, men... Jo, men jag ska börja innan vi gör det, ska vi förklara vad highkicken är för mig. Alltså highkicken är, jag ser ut som en freak show när jag står och kickar, men vad den är, det är äkta för mig. Jag har gjort den sedan jag var 4 år gammal. Så vad jag menar i boken är att du ska hitta något varumärke så att du sticker ut och blir ihågkommen. Alltså i New York finns det 30 000 mäklare. 30 000 Tony Habers och så Fredrik Eklund. 30 000 på den lilla ön. Och vad är det som gör då när jag kom utan något och någon att jag blir ihågkommen? För det är det handlar om som i säljyrket, att bli ihågkommen och att få referenskunder. Och då tycker jag att man ska paketera någonting som är autentiskt för en själv. Men vi kan väl göra så att du gör en highkick, så kan jag säga till dig vad du gör fel. Absolut. Det kommer det bli. Då får vi stå här hela dagen, tror jag. Nej, jag tror att det är ganska enkelt. Det är inte så komplicerat. Vi testar det. Okej, nu? Ja, nu. Med en gång. Okej. Nu ska vi se hur vi gör det. Det är att man står upp då och sen så... Nu har vi ett bord i vägen. Highkicken är då liksom, jag har ju kostym på mig, ja. Och så har jag slips, och så är det en väldigt konservativ miljö oftast i fastighetsmäkleriet. Det är ju liksom ett boardroom med massa byggherrar eller mäklare. Så poängen med highkicken är att du gör en framför Leonardo DiCaprio eller här i en tv-studio eller när du går in i ett möte, alltså i ett tillfälle där ingen förväntar sig att du ska göra det. Det är som är idén. Hur reagerade Leonardo då när du gjorde det här? Det här är ju precis som de flesta gör, vilket är ganska smart då. Nej, men den här killen är helt galen. Och på något sätt så liksom, fan vad rolig han är. Det bryter ju isen. Mm. Han är inte nervös kring mig efter det, utan han är mer så här, okej. Okay, han måste vara bäst på det han gör, för att han är så jäkla avslappnad som står och kickar mitt på Fifth Avenue. Jag brukar alltid säga det till min assistent, jag har aldrig sett en mäklare som blir avskedad av sin kund för att han är för galen och rolig. Däremot är det en massa mäklare som blir avskedade för att de är tråkiga och inte säger så mycket. Alla vill jobba med någon människa som är rolig. Ja. Vi testar. Okej, så du står på ett ben. Balans. Ett ben. För det handlar mycket om att vara balanserad. Ja. Nu gör jag vänsterfoten. Men det är helt okej. Okay. Får välja. Och du kan ju göra din egen version av en highkick. Du behöver inte göra min. Men händerna tycker jag är viktiga. Så dinosauriehänderna. Ja, just det. T-rex-händerna. Och så upp med den. Du tar så. Det här på fullt allvar, hoppas jag. Ja, jag är helt inte. Jag är väldigt allvarligt. Jag känner att jag kommer ramla snart. Är det, och sen så... Ja, du måste säga Wii också. Men du får säga precis vad du vill, men jag säger Wii. Nej, det var lite, stelt, lite mer spetsig tå. Så. Där satt den. Wee! Känner du inte så här endorfinerna i kroppen? Jo, du känner dig mycket lyckligare. Jag ska börja med det här. Jag gör den där framförallt när jag är ledsen. Om jag förlorar en deal, då går jag ut och så gör den. Och så känns det bättre efteråt. Stort tack för allt. Fortsätt. Det är fantastiskt bra. Stort tack för att du kom till Studio 12. Ja, det var jättekul att träffa dig. Och glöm inte att träffa Mausi och Fritzi. Hälsa till dem. Gud, lilla Mausi. Hur mår de? Ja, men hon är bra. Hon har inga öron längre, så att hon är lite ledsen. Men det... Jättekul att ha det här. Stort tack. Tack. Där är boken. Där är boken. Kul.